människor. De kämpar. De leker. De älskar. Hur kan vi någonsin planera för det? Staden. Så dynamisk. Oförutsägbar. Men vem förändrar staden? Vem gör staden till vad den är? Stadsplanerare i sina kontor. Eller människorna som bor i den. Det är allihopa. Tillsammans förändrar vi staden. Stadsplanerarna och människorna som bor i den. I gengäld förändrar staden oss. Vi ser att alla röster inte väger lika tungt i stadsplaneringen. Vi ger en röst till invånare i staden som inte hörs. Vi planerar med folket.